Tack för det. Ja, vi har ju ganska vackert väder att se fram emot nu under helgen. Men dessförinnan så är det också ett snöfall som kommer dra förbi Norrland. Det är lättare snöfall här i fjällkedjan nu under morgontimmarna i morgonbitti. Det kommer också vara ganska mycket moln som dröjer sig kvar trots allt då i de norra delarna och västra och södra delarna framförallt av Götaland. Men i Östersjölandskapen där är det desto klarare och även här kan väl solen titta fram redan på morgontimmarna. Sen då, fram på dagen imorgon så börjar det nu spricka upp mer och mer och det blir allt mer klart och soligt väder. Framförallt då i delar av södra Norrland och Svealand och också här längs med kustlandet i Götaland. Men kring inlandet och sydsvenska höglandet kan det fortsatt dröja sig kvar en hel del moln fram på eftermiddagen också. Det blir också blåsigt nu i samband med det här lättare snöfallet som drar vidare österut här under lördagen, då framförallt i de södra delarna av Jämtlands fjällen där det också kan ge ett par centimeter nysnö. Sen då till ikväll så ser vi att det fortsätter att vara ganska stabilt nu när det här fortsätter vidare österut snöfallsområde, men fortsatt kan det vara lite snöbyar kvar i Jämtlandsfjällen. Sen fram till på söndag då så blir det ytterligare en dag med strålande solsken på många håll i landet, även om det fortsatt kan vara lite mer moln som dröjer sig kvar här längst ner i söder. Och vad passar väl bättre nu än dagens solfilm? Vi går onekligen mot ljusare tider. Följ utvecklingen, nyhetsutvecklingen på svtnyheter.se både vad gäller Iran och vad gäller övriga nyheter. Tack för oss för ikväll. Aktuellt är slut. Hej.